Det går aldrig att förbereda sig på att någon som man älskar ska dö. Oavsett om det handlar om en olycka, en långdragen sjukdom eller ålderdom så är det alltid fruktansvärt jobbigt när en närstående försvinner. Sorgen efter personen i fråga kan vara otroligt tung. Något som artisten Andreas Lundstedt dessvärre tvingats uppleva nu i samband med att hans mamma gått bort. Finaste mamma Ulla somnade in i onsdags eftermiddag på Malagas sjukhus efter sviterna av lungcancer, skriver Andreas Lundstedt på sin Instagram där han även publicerat flera fina bilder från härliga stunder de delat med varandra. Sorgligt men skönt att veta att hon inte har ont längre. Älskar dig, mamma. Tack för alla roliga stunder, avslutar han. I kommentaren är det många vänner, artister, fans och branschkollegor som delat med sig av sitt stöd och fina kondolenser. Beklagar Andreas, stor kram, skriver bland annat tv-profilen Agneta Sjödin. Beklagar sorgen, tänker på dig och skickar all min kärlek, kommenterar artisten och programledaren David Lindgren och sångerskan Lisa Nilsson skriver. Älskade vän, jag beklagar förlusten och känner med dig i sorgen.